Du lyssnar på Fotboll i fotboll. Det är mörkt, kallt, slaskigt. Det är hemskt ute, men här i podden, eller här i studion skiner det, Malik. Ja, här lyser det fint alltså. Extra ljusbelysning idag nästan. Ja, Det skiner av lamporna, det skiner av gästen. Det här kommer grymt. Positivt, gräset börjar bli grönare. Ja. Ute på vallen också. Så Ja. det är positivt. Härligt. Vem har vi med oss? Montader Majed. Välkommen. Tack så mycket, tack. Det är ett namn vi har varit sugna på länge att ha med, eller hur Malik? Ja, absolut. Vi hade dialog ett tag, sen det ville sig inte då. Ja, sen, du var sjuk i början av veckan, men du hann bli frisk. Ja. Så nu är han här. Ja, och det är bara dagen innan du ska flyga till Marbella också. Ja, faktiskt. Ja. Så vi är väldigt tacksamma för att du ställer in. Eller ställer upp. Nej, det får du inte göra. Ja. Ja, Malik, Vi kör! kicka igång. Glöm inte vår första fråga som vi alltid ställer. Ja, men ställ den du då. Ja, det är en fråga vi alltid ställer till varje gäst. Och det är, podden heter Fotboll i fotboll. När du hör den frasen, vad säger den dig? Svårt alltså. Jag tänker sådär. Det är fotboll. Alltså det är fett svårt att förklara egentligen. Att fotboll är en fotboll. Jag tänker på en fotboll bara. Ja. Det är den där jag tänker Så simpelt kan det vara. Ja. Ja, snyggt. Jag gillar det. Snart våra gäster kommer förbereda sig för den här frågan. Men det här, jag gillar det. Enkelt. Ajt, då hoppar vi på 5 snabba då, John. Ja, så det är du som har den magin här. Ja, alltså det är hög IQ och låg IQ på han som kom på frågorna. Men alltså varje gång du är med så kommer jag be dig göra de här 5 simpla eller svåra. Alltså för det har varit magi nu. Ja, vi får se här. Okej, första enkel. Glass eller godis? Glass. Är det så? Vilken glass? Jag gillar Magnum. Jag gillar den faktiskt. Magnum är sjuk. Exklusivt. Mandel. Alltså jag gillar alla faktiskt. Är det så? Ja. Även vit choklad? Ja, jag kan äta alla Du faktiskt. kör den? Ja, jag kör. På vintern också. Ja, det kan hända då och då faktiskt. Nu när jag var hemma i veckan, jag åt ändå några glassar då och då faktiskt. Det är så? Ja. Ja, det är underskattat alltså. Ja, faktiskt. Det är underskattat. Jag missbrukade glass ett tag. Så att jag började med de här mini. De kan, man de kan finns ta också. dem De finns utan också. problem. Ja. Problemet med ljus choklad, ursäkta att jag går in djup på det här. Ljus choklad, du måste ha kaffe efter. Annars man mår illa. Det blir för sött alltså. Det är min åsikt. Yes, har du hört ofta uttrycket spela enkelt? Ja. Vad tänker du då? Alltså en enkel kortpassning bara. Så att man ska inte tappa bollen bara. Om någon säger spela enkelt, det är att tappa inte bollen. Exakt. Ja. Men är det en mening som stört dig? Jag säger ju det för att du gillar att utmana. Ja. Jag kan tänka mig att några coacher har slängt den på dig som gillar att gå emot en. Nej, alltså det finns tränare som har sagt till mig gör din grej och så. Men sen jag har haft några också som är på mig sådär, varje gång jag dribblar. Så det är lite störigt, ska jag tyga. Ja, men vad ska man säga? Man ska inte generalisera, men i sydländska länder det uppmuntras. Brasilien, Spanien, man vill utmana. Här det är lite, spela enkelt, börja om, värdera läget. Var det rätt av Real Madrid att kicka Xabi Alonso? Och Arbeloa. Arbeloa, rök han? Ja, han sparkad. Jag vet inte, först och främst, Real eller Barca? Jag är Real. Masha. Välkommen. Det är svårt alltså. Jag tror inte det är tränaren som är problemet. Nej. Jag tror det är laget. Spelarna. Så jag vet inte, jag tror alltså Xabi Alonso, jag tror det är en bra tränare. Det är bara att han funkar inte i Real Madrid. Det är vad jag tror. Det var någon som sa det, att han är en sån... I Real Madrid, du behöver ingen tränare, du behöver en manager. Någon som bara styr spelarna. Ingen sån här som har värsta idéerna. Ja, det är sant. Följdfråga på den. Tror du att den här Albacete-förlusten igår hänger ihop med att de är missnöjda över att Xabi Alonso har gått? Det här alltså, det är mycket Real Madrid-nörderi nu. Jag har funderat hela dagen idag. Hur kan vi förlora mot Albacete? Ja, jag vet. Jag såg inte matchen. Jag trodde de skulle vinna enkelt faktiskt. Men alltså, jag vet inte. Jag vet inte vad som pågår just nu i Real Madrid. Det ska vara ärlig. Men det ska inte hända egentligen. Det ska inte hända. Vem blir nästa tränare tror ni då? Är det Jürgen Klopp? Jag läste mycket om honom. Ja, det är många namn som spekuleras. Alltså. Jag vet inte om han har valt att sluta med fotboll. Jag vill ha Zinedine. Det är en garanti. Ja. Med de här stjärnorna vi har nu. Det är bara att hämta honom och en mittback så löser vi det. Tredje gången gillt då alltså. Och lämna Asensio. Lämna Real Madrid. Det räcker.
Yes, en emoji som... Sorry. Ja, jag älskar den. Fast En den är emoji grym, som alltså. beskriver din spelstil. Tänk efter nu, det är många. Ja, Här är min favorit. Du kanske har märkt den på våra konversationer. Ja, det är sant. Det finns många. Min är den här för att jag är tacksam att få spela med vissa spelare i Skå. Mirza, Riksson. Så det här är jag i år. Du ber, Det här är jag. Ge mig Jag är speltid tacksam, bara. tacksam. Låt mig få... Nej. Att det är samma miljö. Alltså, att den beskriver mig själv. Ja, du ska beskriva Montader på planen. Vi börjar på planen. Det kan vara... Ja, vi hade en Etabai, han valde den här is, va? Is och den arga gubben. Arga, ja. Hien tog också den. Ja, min intryck av dig, du är ändå ganska... Du är inte så... Trollkarlshatten kanske. Låt han välja, vi får se. Ja. Skulle ta den här tornadon faktiskt. Tornado. Oh. Virvelvinden. Den är bra. Ja, den är stabil. Fantastiskt. Och sen har vi... vad fan har vi för sista fråga här? Världens mest underskattade spelare. Världens mest underskattade spelare. Svårt. Det finns många. Jan, jag vill höra din om du har den. Ja. Bra fråga. Tokmak efter diskussionen här innan. Alltså. Djurgårdsnörden talar alltså. Nej, jag skojar. Fan, det är derby här idag. Det är Ja, exakt. Djurgården, Det är derby. Bayern och AIK här. Ja? Ja, just det. Har ju du Mirza? Förlåt, vi har våran spelare här. Ja, Mirza sa att han var AIK. Bara. Man hör inte honom. Vad sa vi? Underskattad? Montader eller Jon? Det är bara att hugga. Jag har mitt namn klart i alla fall. Mest underskattade spelaren. Genom tiderna eller nu? Genom tiderna. Som du vill. Ja. Alltså det namnet jag tänker på nu, jag skulle säga typ Carvajal alltså. Jag tycker Fan Carvajal. vad bra. Det var, ja, det är faktiskt Det riktigt är bra. ett jävligt bra. Ja, få utveckla, sorry. Nej, jag tycker han är otrolig. Alltså. Han gör sitt jobb 100%. Och varje match man vet vad man får ut av honom. Men sen det är inte många som snackar om honom. Det är sant. Hörru, bra namn. Ja. Alltså på riktigt. Ja, För faktiskt. vad är så här, när man säger underskatta, alla säger så här, Claude Makelele. Man bara, bror, du har sagt underskatta N'Golo Kanté. Ni har sagt underskatta så mycket så att han är överskattad. Alltså de missbrukar ordet. Ja. Fan, min vart skittråkig nu, men jag tänkte säga Samuel Eto'o alltså. Det är inte dåligt. Nej, alltså. men det där var verkligen kategori Nej, underskattad. han satte på Ja. pricken. Men din är också smart alltså. Att man glömmer han lite. Alltså. Ja, man nämner aldrig honom bland toppen. Min Patrick Vieira. Ja. Ja. Fast är Om, han underskattad då? Är han det? Alltså där och då. Nu med facit i hand. Jag tycker de snackar gott om han. Ja. Alltså i så här efterhand. En annan man kan ta. Nej, han det. Yahya Touré. Jag tycker det är alltså bland de bästa någonsin. Lite ur Men det det är perspektivet. kanske- ja, jag precis, tror vi har man- samma ja. åsikter. Det är därför. Ja, men då så. Det var mina 5 snabba. Jag vet inte om det var 4 eller 5, men det räcker så. De funkar. Helt okej. Ja, de är jättebra. Vi mjukar upp stämningen. Monte, varför var det fotboll från början? Varför var det sporten du la all din tid och passion för? Nej, sen jag var liten jag har alltid gått ut med min bror och spelat fotboll. Jag spelade alltid med hans vänner. Så det har bara varit därifrån. Han har alltid tagit med mig sen. Vi har spelat ute på små fotbollsplaner. När det regnar, sol, snö, allting. Sen det har bara följt med. Storebror, lillebror. Storebror. Storebror, namn. Mustafa. Mustafa, shoutout till Mustafa. Spelar idag Spelar. eller? Nej, han spelar inte. Hur var det? Med tanke på den kvaliteten, jag måste bara säga. exakt. Generna, vi håller på att starta ett lag. Exakt. Man vet inte om han kanske bara behöver 4-5 rekrytering. kilo gå ner. Vi kan offra den tiden. Hur var det tufft att vara den lillebrorsan i gänget och spela fotboll? Alltså, och hålla boll, blev man tacklad? Och, alltså, är det där snabba fötterna kommer ifrån? Eller? Ja, alltså, han är 10 år äldre än mig. Så jag fick spela med hans vänner så alla var äldre än mig. Och det är typ så jag utvecklats. Jag har alltid spelat med äldre. Och det är så man blir bättre. Så jag har alltid varit med dem. Spelat. Sen jag har haft det svårt från början. De är mycket större, snabbare, starkare. 10 års skillnad. Ja. Alltså. Det är 95. Ja, exakt. Ja, det är stor skillnad. Ja, så det är där jag har lärt mig allting ifrån faktiskt.
Och är det Växjö du är född och uppväxt? Ja, eller? exakt. Och då blir det Öster. Är det moderklubben eller Ja. var det någon klubb innan det? Nej, jag spelade där jag bodde nära. Växjö BK, det är så här division 4-klubb. Men sen jag gick snabbt till Öster och spelade i ungdomslaget ganska länge. Hade du som målsättning som ung fotbollsspelare, alltså tidigt, att jag ska bli fotbollsspelare? Eller var det passionen och uppskattningen för fotboll? Var det därför du spelade? Eller? Nej, jag har alltid haft en dröm och lyckas såklart. Sen det är mycket hjälp av min bror och så. Han hade lite svårare, han hade ingen som kunde hjälpa honom på det sättet. Så nu han har hjälpt mig istället. Så. Jag tänker nu när vi ändå är tidigt i karriärssegmentet där. Stötte du på mycket fördomar i början? Eller först och främst, har du alltid haft din spelstil som du har idag? Eller har den liksom... För nu jag känner att du är en av få som verkligen vågar spela din fotboll. Liksom. Ja, alltså. Jag var central mittfältare i ungdomsfotboll faktiskt i början. Men jag har alltid haft bra bollkontroll och bra teknik. Jag har alltid spelat mycket fotboll med mina vänner, träningar. Det var hela tiden fotboll. Så jag var lite segare innan. Så det var lite svårare om man skickade ner mig på kanten. Jag kunde inte göra min gubbe helt. Så jag fick spela lite mer central mittfältare. Försökte vara lite skön. Där försökte dribbla och sånt. Sen till slut jag fick en tränare som blev trött på mig. Och han sa till mig, gå ut och spela på kanten. Du dribblar för mycket för mittfältare. Så det blev på något sätt rätt. Alltså, han tyckte att det var för mycket centralt. Och ville ha ut det på kanten. Och för dig, det var inga problem. Nej, det blev en bra grej. Går du någonsin tillbaka i den tanken att tänk om man inte gjorde det där beslutet och skickade ut mig på kanten? Ja, då det hade varit en helt annan historia såklart. Ja. Vad var du då? 6, 8, 10? Alltså, jag var 8 ungefär. Ja. Det är lite som Riksson hos oss, va? Han tror att han är 8. Vi får se vart han hamnar. Spännande. Men min följdfråga där var, har du stött på mycket så här kring att utmana kanske anses inte alltid positivt? Förstår du? Alltså, lite mycket så här, men du ska laget före jaget och liksom börja om. Och att du har känt dig begränsad. Har du gjort det? Ja, det har jag faktiskt. Och när jag var liten så då jag ville bara dribbla hela tiden. Och sen jag har haft tränare som har försökt att stoppa det såklart. Men sen... Försökt, jag gillar att du säger försökt. Men jag kommer aldrig ändra min spelstil. Absolut inte. Det kommer från sen jag var liten och sen jag har tränat upp det med min bror också. Så han sa till mig också, det finns ingen chans. Det finns ingen som kommer ändra på oss. Men då är frågan, om en tränare är tillräckligt envis, till slut du sitter på bänken och där kan man inte dribbla. Alltså förstår du vad jag menar? Det är så här, hur tog du dig ur det? Alltså, bevisade du att jag kan ta in dina råd men fortfarande utmana? Eller förstår du? För du måste ändå spela. Ja, såklart. Men man måste hitta en balans också. Balans, och såklart, om jag hade dribblat i fel lägen och passat i fel lägen, då såklart jag hade inte spelat. Så man måste hitta en balans i det också. Och det är väldigt svårt för en tränare, tro mig, att säga emot när någon dribblar och gör något bra. Ja, då är man tyst. Exakt. Det är som när man vinner matcher. Det går inte att gnälla. Liksom. Ja. När du tog steget från moderklubben Växjö, vad sa du att det hette? DFF eller vad sa du? Nej? Moderklubben? Växjö BK. När du tog det steget till Öster, var det alltså medvetet för att göra en mer större satsning? Att du kände att du växte ifrån klubben? Eller vad var stora anledningen där? Ja, alltså i Växjö, jag ska vara ärlig, det finns inte så många klubbar. Det är bara Öster och sen finns det så här division 2-klubbar och sånt. Och deras akademier, det är inte så jättebra. Så om man ville satsa då, det var att gå till Öster. Så jag gick dit ganska tidigt för annars när man blir äldre måste man göra provträning. Så jag gick in direkt bara och körde. För Växjö, det är väl annars är det väl störst tryck på hockeyn, va? Ja. Det är en mer hockeystad, eller? Ja, det skulle jag säga faktiskt. Ja. Det är mer hockeystad. Vad var stora skillnaden på Öster och Växjö som klubbar då? Alltså utöver att det uppenbarligen är bättre nivå på spelarna runt om. Men vad skulle du säga är största skillnaden? Nej, det var mer professionellt såklart. Så när jag gick till Öster märkte jag direkt att de försöker lära de här yngre på ett snabbare sätt. När jag spelade i Växjö BK, det var lite mer sådär, vi hade bara kul, vi tränade så här 7 manna. I Öster det var lite mer, vi försökte gå in snabbare i 11 manna så snabbt vi kunde.
För det är där man kommer spela till slut. Så jag lärde mig bättre grejer där faktiskt. Visst är det är en grym inomhushall där med konstgräs, va? I Växjö, är det inte det? Ja, tipshallen. Ja, eller hur? Ja. Ja, det är lirat. Stor eller? Ja, det brukar vara någon turnering i den, eller hur? Ja, jag tror det är turnering där än idag. Det är en bra turnering Lyx? alltså. Nej, inte den. Eh, Lyxcup? LF Cup. Eller? Så heter det, Ja. ja. Det kommer bra lag dit. Ja. Det kommer alltid bra lag. Sen vet jag inte längre. Men när jag brukade spela var det alltid bra lag. Ja. Snabb fråga bara. Har du varit fysiskt när du var liten? Har du alltid, för nu är du ganska lång. Liksom, hur har du varit sett till utvecklingen? Nej, jag var ganska smal faktiskt innan. Mycket smalare. Jag har växt lite i längden också. Så jag har haft mycket lagkamrater också som sagt till mig. Gå in i gymmet, kör lite. Men jag ska vara ärlig, jag hatar gymmet alltså. Om jag går in i gymmet, jag går in och stretchar, så jag går ut. Jag tar närvaro, jag visar att jag är där. Pratar lite, så jag går ut. Det gör det som krävs. Ja. Jag försöker ta hand om kroppen bara. Stretcha lite. Och vara redo på nästa träning bara. Ja, men det räcker väl. Ja. Det finns ett par exempel som inte har prioriterat gymmet och ändå lyckas. Ja. Kolla Riyad Mahrez och grabbarna. Du behöver inte vara krallig för att Nej. se ut som Adama Traoré. Men du inser ju ändå att det finns mycket att hämta där inne på gymmet. Ja, det finns. Men jag vet inte, jag känner inte att jag behöver faktiskt. Jag ska vara ärlig. Sen såklart om man, som jag hade märkt att fysiskt jag är inte där, då jag hade tränat Såklart. Ja. Men du känner att du ligger i fas Ja. och så vidare. Ja, 100%. Nice. Finns det någon, inte rädsla, men tanke att om man går till gymmet så kan jag förlora de här egenskaperna? Att du kan nästan gå minus på att gå och gymma. Alltså, förstår vad jag menar? Jo, jag har tänkt så faktiskt. Typ om jag ska träna ben och så. Det vill jag aldrig göra. Alltså om jag tränar ben då kör jag lite lätt bara. Lätta vikter. Så jag vill inte tappa min speed och kvickhet när jag dribblar. Det är det viktigaste jag har. Bara för att jag vill få upp lite kilo så jag tappar det som jag är bra på. Det är inte lätt. Öster, har du något stort Österminne, alltså från barndomsåren i fotboll, som du verkligen så här, tänker tillbaka till och blir glad över? Någon Gothia Cup, eller det brukar ofta vara det, eller? Ja, vi har gått på lite Gothia Cup och så. Jag kommer ihåg vi spelade, vi brukar spela så här cup i Småland. Alla lag i Småland möter varandra. Sen tog oss till final. Jag kommer ihåg, jag fick spela anfallare. Jag var anfallare en säsong. Du skrattar? Ja. Varför? Jag är ingen anfallare. Så jag gjorde en säsong som anfallare. Det gick inte så bra för mig. Vi kom till final. Vi låg under med 2-0. Jag vände matchen, gjorde 3 mål. Och sen vi fick lyfta pokalen. Då är man ju ändå ganska bra anfallare. Va? Jag försökte alltid komma ner i banan och hämta boll. Jag dribblade så, men det blev bara fel. Det var inget för mig. Hur tidigt i din unga karriär kände du att jag är bland de bättre, jag kan gå hela vägen? Jag har alltid trott på mig själv såklart. Och sen när jag gick in i Östers ungdomslag så hoppade jag in direkt med 04-or. För jag är van vid att spela med äldre. Så jag tänkte, min bror sa till mig, du kommer klara att spela med 04-or, varför inte? Så jag gick in direkt. De visste faktiskt inte att jag var 05 från början. Vi sa inte det förrän typ en månad efter. Så vi sa, okej, han är 05. De bara, okej, det är lugnt. Han klarar av nivån ändå. Sen har jag bara kört. Och jag var en av de bättre. Det fanns några som var bra där också. Men jag har inte sett att de har kommit lika långt. Jag vet, Kasper Eklund, han var med mig. Han som är i HTFF. Exakt. Så det var bara jag och han som kom ut därifrån. Typ. Var det någon period under din resa du kände att du satte lite tvivel på dig själv, alltså som fotbollsspelare? Alltså en liten tyngre period, eller har det flyttit på ganska bra hela tiden? Nej, såklart. Man har tunga perioder också. När jag flyttade till Varberg, då hade jag riktigt tung period där. Var det Jocke Ja, Persson? jag hade Jocke Han var Persson. där, ja. Ja. Med kepsen. Ja.
Så min tid med han var inte det bästa. Nej. Ja, jag skulle säga att det var min jobbigaste tid. Vad var det som gick snett? Jag kom dit, drog på en skada i 8 månader direkt. Okay. Och sen kom jag tillbaka. Jag gjorde debut. Och sen fick jag gå och spela någon U21-match. Han skällde ut mig och sen fick jag inte spela med på hela säsongen. Oj. Ja, Vad skällde han ut dig för? jag har svårt att komma ihåg. Det var något typ hemjobb eller något. Otippat? Ja. Inte otippat så, men man tänker liksom... Jag tänker direkt på Alper Demirol snackade om när han var med i Spanien för första gången. Eller var det Spanien? Ja, det var i alla fall Cifuentes. Då fuskade han på någon hemlöpning. Okay, typ hans första A-lagsträning. Och då fick han också en riktig hyvel. Alltså. Ja. Men Minns du den? Det känns som att du kände igen den. Alper, eller? Nej, jag kommer inte ihåg. Nej. Men tänkte du, var det liksom... Hade han rätt i det? Alltså, var det berättigat eller var det bara så här... Hallå, han överdrev liksom? Nej, han har rätt såklart. Ja. Alltså, alla tränare i sig, de vill alltid att spelare ska ge 100% och alltså, ta sin gubbe, ta hem jobbet och visa karaktär. Men han överdrev. Det måste man ju säga om man inte får spela resten av säsongen. Det är en liten överdrift. Men var det, nu är jag nyfiken på situationen som coach bara. Var det att du var lite kaxig tillbaks eller höll du inte med, du stod på dig eller var det bara så han har bestämt sig? Nej, han bestämde sig bara. Så jag var utanför truppen i många matcher. Så jag fick gå och spela U21. Jag fick bara spela U21 och träna med A-laget. Och sen året därefter så det är oftast att får man inte spela ett år, då måste det vara bra i försäsongen. Annars det är över igen. Och jag gjorde en ganska bra försäsong. Fick spela lite mer matcher den här gången. Och sen hamnade vi i ett tjafs igen. Sen var det över. Och han var ju Mr. Varberg också. Så... Ja, Han var stor där, va? Ja. Om han inte gillar dig, det är över. Salam alaikum. Ja, du måste lämna klubben. Ja. Och det var inte bara jag som hade problem med honom. Det var många spelare. Ja. Jag läste en gång på Fotbollskanalen att han hade sagt till en spelare: även om du gör 30 mål varje träning, du kommer inte få 1 minut. Perfekt. Okej, då har man gjort något fel alltså. Ja. John, 30 mål, du kommer inte spela, bro. Det är över. Nej, det är tufft då alltså. Nej, alltså vi har ju hört mycket gott om Jocke Persson i övrigt. Men den här kan vi säga att den här spelaren kan man fan inte... Den får du ta på dig, Jocke. Alltså. För fan, du måste ju upptäcka den här talangen. Alltså. Du tog ju ditt... Alltså det är ett steg att ta ifrån Småland till Varberg. Det är nästan Göteborg, va? Ja, nära. Ja. Vad var det som fick dig att ta den flytten? Alltså jag ska vara ärlig, jag kunde inte så mycket om svensk fotboll. Så jag tänkte bara jag ville ha A-lagskontrakt. Eller det var jag och min agent då. Kändes det okej, jag vill träna med A-lag. Och det fick jag inte göra i Öster. Så vi letade lite. Jag gick och tränade med Kalmar. Men det var inget A-lagskontrakt jag fick. Det var träna med A-laget och spela matcher med U19. Och sen lyckades han få fram Varberg. Men jag visste inte riktigt vad det var för klubb. Alltså såklart om jag hade vetat då. Jag ska vara ärlig, jag hade inte gått. Det är alltså 5-backslinje med wingbacks. Kasta långa inkast, skarv och dundra in. Ja, det är lägga inlägg från halva plan. Hoppas på det bästa. Träffa Simovic på pannan. Exakt. Så det är inte min typ av fotboll, ska jag säga. Nej. Ja, det känns som att Bayern passar dig lite bättre. Ja, såklart. Ja, fint. Men hur viktigt är det för dig att du... Alltså anpassningen när det kommer till ett lag sådär. Känner du sig, jag behöver verkligen ett spelförande lag för att få ut max? Ja, 100%. Det måste vara så. Ja, alltså, du vet, jag lämnade Varberg och gick till HTFF som är division 1. Det är från allsvenska till division 1. Och jag kom dit och sa, wow, vad är det här för kvalitet? Ja. Jag tänkte att det här borde vara allsvenska. När du kom till HTFF? Ja, exakt. För vilka var det jag tränade med? Josef Arabi, Fredrik Hammar, Marcus Karlsson. Alltså det är så här stabila pjäser. Bra spelare. Unga, hungriga. Ja, exakt. Jag tyckte man såg det Örebro HTFF bara nu i spelstilen. Det skiljer ju en division alltid med spelet. Det var liksom, de körde ju över dem i första matchen. Ja.
Så att jag förstår din känsla där när man kommer till ett spelförande lag. Ja. Jag minns din debut, eller de här första matcherna i HTFF. Jag tänkte, jag vet inte om vi var så aktiva i chatten då, men kanalplan. Alltså du åt någon match, du gjorde någon hattrick där. Vet du vilken jag snackar om? Det var i Umeå. Det var min första match. Alltså jag kände den här, jag var där. Jag var den här grabben. Alltså, du vet, när man känner att det är fusk. Alltså du var riktigt jävla bra. Man tänker, för det tog ju sen ett tag innan du hamnade där du är idag. Kände jag så. Ja. Men där och då jag tänkte, han är klar. Ja. Ja, det var Du minns den matchen? Ja. Det var min startdebut i HTFF. Vi åkte ner dit och jag tror vi låg under med 1-0 eller 2-0. Exakt. Och sen lyckades vi göra 4-5 mål. Och jag gjorde 3 mål och en assist tror jag. Tillslaget va? Ja. Du hade ett par fina curlar där. Ja. Så det gick bra för mig första matchen där. Och var det just för det här, du kände nu jag kommer till ett sammanhang som passar mig? Liksom. Ja, Allt stämde. 100%. Jag kommer till en klubb där alltså, de försöker alltså, öppna upp ytor för att jag ska få bollen och göra min grej. I Varberg det var så där, jag tänkte hoppas på något sätt bollen ska studsa till mig och jag ska få det så jag kan göra mål. Så det var... Inshallah, om vädret ändras och eventuellt det kommer en liten vind mot mitt håll. Nej, jag fattar exakt vad du menar. Och det är jäkligt skönt och det ska också visa att en spelare ska ha tålamod. Liksom. När man befinner sig i en sån miljö, att det behöver inte handla om spelaren. Utan att man var noga, behålla sitt självförtroende och sen när man hamnar på rätt plats. Vad var det som fick dig som ung att våga flytta? Alltså det är från Växjö till nästan Göteborg och sen till Stockholm. Var det din fotbollsdröm som du bara ser framför dig och ser inget annat och väljer att göra det? Eller vad var anledningen där då? Ja, alltså jag ville verkligen satsa på fotboll sen jag var liten. Sen ska jag vara ärlig, jag var ingen höjdare i skolan heller. Så det var typ bara fotboll jag hade. Och även om jag var 15 år när jag flyttade hemifrån så det var skitsamma. Jag ville bara gå ut och köra. Så när vi kör en skolquiz här om några minuter, då kommer jag vinna, eller? SO-NO-frågor. Nej, du kommer vinna 100%. X upphöjt med Nej, jag kan inte sånt här. TikTok-videon är klar, bro. Vi löser det sen. Det har aldrig varit något problem det här med att bo ensam och ifrån familj och vänner. Såklart det är jobbigt, men man måste göra det också. Efter träningen, du vet, man kommer hem. Men min mamma hon var med mig från början faktiskt för att hjälpa mig. Men du vet, man kommer hem efter en träning, det är jobbigt. Du kanske har gjort en dålig träning. Du börjar sakna grabbarna där hemma. Du börjar sakna familjen och så. Men om du ska klara det, du måste vara stark mentalt för att klara sånt. Utöver fotboll, har du något annat intresse? Till exempel när du kommer hem och har haft en dålig match eller träning som du kan fokusera på att släppa de tankarna med? Nej, faktiskt inte. Det är bara fotboll jag tänker på egentligen. Jag har försökt göra något annat, men det funkar inte. Vad var det försökt då? Fiske, golf? Rapkarriär. Nej. Rapkarriär, är det något du vet om? Nej, ingenting. Jag bara föreställde mig en bild när han står och rappar där hemma. Nej, jag har försökt såklart spela lite paddel typ. Köra lite arcades och sånt. Men när jag har gjort någon dålig match eller dålig träning, jag måste alltså vara hemma och tänka på det. Alltså tänka på vad jag har gjort för fel och sånt. Och försöka utveckla. Sen jag har försökt spela lite FIFA, men man blir bara mer arg egentligen. Så man ska inte göra det heller. Använder du dig själv då på FIFA? Nej, han är för dålig. Han är för dålig. Han är för dålig. Jag gillar det. Han. Ja, men HTFF, när den möjligheten kom fram, det är relativt nytt då. Alltså det har kommit ganska... Det är inte där det är idag om man säger så. När det projektet kom fram för dig, vad var det som lockade med det? Nej, jag tyckte det var en bra plan. De sa till mig att jag skulle spela i HTFF. Jag ville bara spela. För när jag kom till Varberg tänkte jag att det viktigaste är att jag får träningar med A-laget och får känna på det. Och sen fick jag inte spela matcher. Och då märkte jag men det är matcher jag behöver.
Och sen när Hammarby hörde av sig och sa att kom till HTFF, spela 1 år, spela varje match och sen kommer ut till A-laget om du gör det bra. Och då jag tänkte det är perfekt. Låt mig gå och spela lite matcher, gör det bra, sen går jag upp till A-laget bara. Vad var det Hammarby, om du minns, jag vet inte om dialogen sköttes med din agent eller med dig och så vidare, men vad var det de beskrev dig som att de ville ha? Vad var det för egenskaper? Vad såg de i dig? Jag ska vara ärlig, jag har faktiskt ingen aning. Men du vet, det gick så fort för jag har för mig att det var sista dagen i övergångsfönstret. Och jag ville verkligen lämna. Jag sa hej då till mina vänner i laget. Och jag sa hej då till tränaren. Även fast jag inte visste vart jag skulle gå. Okej. Du var verkligen bestämd. Ja, jag sa nej. Jag ska inte komma Jag ska inte kasta några inkast i Simovic. Det räcker nu. Det räcker alltså. Men vadå, det är ju ändå en stressig period. Oviss, man vet inte. Jag var jättestressad. Så jag hade alltså olika klubbar. Vi visste inte vart vi skulle gå. Så det var först jag hörde att kanske vi ska få kontrakt från Häcken. Så jag var ganska nära. Du vet, ska vi åka till Göteborg? Och sen det blev Hammarby. Okej. Så det var en sista minuten beslut liksom? Ja, det gick fort. Wow. Jag minns faktiskt när det hände, för att HTFF hade värvat en del spelare, men när ditt namn presenterades då var det verkligen så här: det här är en tung värvning, det här är en prestigespelare. Jag kände samma, och jag kände nästan att det var så här: what the fuck, alltså du dit, alltså så här, nu med facit i hand blev det perfekt, men där absolut. Och då kände jag så här, han är för bra alltså för att hamna här i HTFF, och det visade sig direkt, men så Hammarby måste ju ha haft flyt också, alltså du hade lika gärna kunnat vara Häcken. Vad är det, alltså HTFF, är det som att man är en proffsspelare när man tillhör HTFF, att man blir behandlad som en proffsspelare och har de resurserna, eller hur är den känslan? Alltså, det skulle jag säga faktiskt. Bra fråga. För alltså, om man jämför med det jag hade i Varberg, alltså jag vet inte, alltså, jag sitter inte och snackar skit om klubben eller så, men det såklart, jag var och alltså, omklädningsrum, det var i typ en källare. Så det var lite jobbigt. Du vet, man kommer dit, man sätter sig i en källare, och jag kommer ihåg att jag fick sitta, det var fullt. Så de sa den yngsta spelaren, han får sitta i källaren. Okay. Bokstavligt talat? Ja. Okay. Så jag satte mig där med någon målvakt och sen någon till. Och sen hade jag så här bollar och koner framför mig. Så det enda jag kunde se är bollar och koner. Det låter som du hamnade i materialförrådet. Ja, det var typ så. Så det var därför när jag kom till HTFF, jag tänkte så här, alltså, om det här är så bra här, jag kan inte tänka mig hur det är typ i A-laget och sånt. För jag mådde hur bra som helst när jag kom till HTFF. Alltså jag kom upp till, jag går in i anläggningen, jag kommer upp, jag ser vi har kock, det finns mat, det finns såna här grejer. Jag tänkte, shit, det här är på annan nivå. Och det var ändå division 1. Men dela plats med kartongerna och pucko. Exakt. Men visst var det så att det var rätt många spelare i Varbergs trupp då också? Det var ju, hade de inte så här 40 spelare under kontrakt? Jag tror de... Ja, det var som Udinese. Ja, det var en riktig sån grej, det minns var jag. riktigt många spelare. Ja. Det var därför det var någon målvakt. Det var så här, en av 7 målvakter. Hur blir lagkänslan när man är så många? Och vissa får 1 sekund speltid och sen är de borta. Ja, alltså det blir kaos egentligen. Oviss situation alltså. Ja, på träningen också. Du vet, jag gillar inte när det är för många spelare på en träning. Det känns som jag är alltså, på skolfotboll. Exakt. Så det blir alltså... En boll liksom. Ja, det blir, alltså, man känner sig involverad typ. Jag fattar. Ja, nej, jag förstår det också. Känns som att det där tänket inte är långsiktigt. Nej, alltså, hämta hur många, för de klarade sig några säsonger. Ja. Men man märkte så här, hörru, det där kommer inte hålla. Nu har jag inte följt deras utveckling, hur de spelar idag. Om de också har gått över till lite mer spelglad fotboll eller något sånt. Det kan inte jag säga. Det har varit några namn emellan där, Linderoth och jag vet inte om de har nu. Är det Linderoth? Varberg. Oj, nu testar du mig. Det var han var där. Kan vara. Ja. Nej, han var där, men han var där, om det är nu också. vet jag inte. Nej.
Nej, men HTFF, hur den här omställningen att hamna i en storstad som Stockholm, Hammarby som klubb, hur var den grejen att akklimatisera sig till det? Nej, alltså, när jag kom till Stockholm då det blev så här, shit, det här är för stort för mig. Så här, jag har varit i Växjö, jag har varit i Varberg, det är ganska litet. Så här, du måste alltså, för att ta det till en annan ort, det tar ändå lång tid. Så det var lite jobbigt från början, jag ska vara ärlig. Men sen när jag började se det var fint, det är mycket människor, finns fina grejer, man kan ha kul här. Alltså även om det går dåligt i fotboll, till exempel, om det går dåligt, säger jag i Växjö, det finns ingenting att göra. Här då, mycket att göra. Så du kan tänka på annat också. Hur är du som person när det kommer till alltså, lite mindre storstad kontra storstad? Alltså, det finns flera faktorer som kommer in. Du är en Hammarby-spelare, du blir igenkänd. Trivs du i den rampljuset eller är du mer så här, lite tillbakadragen och introvert? Hur är du som person liksom? Nej, jag trivs i det. Alltså, jag gillar när folk kommer fram till mig och så. Jag känner det glädjer bara att folk kommer fram. Positivt tecken. Ja. Så där jag känner att okej, men jag har gjort det bra. För folk kommer fram till mig, de tycker om mig. Och det är så jag vill att folk ska känna. Sen alltså fotbollen här i Stockholm, det är på en helt annan nivå. Alltså jämfört med andra städer. Okay. Så jag visste inte att det fanns så mycket supportrar. Alltså, Hammarby hade så mycket, AIK, Djurgården. Så det berör som fan. Alltså. Ja, det är nice. Men jag såg bara någon video, alltså, du får inte bli allt för bra och allt för välkänd. Jag vet inte om ni såg min story där med Zidane när han bara ska gå över kvarteret. Och det kommer 700 pers och ska ta bilder och sådär. Så. Det finns också en gräns i Stockholm. Det känns som att nu är det en bra balans här. Hej, det är han och sådär. Det kan vara kul, men sen när det blir för mycket. Det är en bra egenskap att du är trivsam med det. För dels Hammarby-supporterna, men Irak också. Alltså, 271 000 följare på Insta, brorsan. Nej, men det där var vi också när vi hade Danilo med i podden. Alltså, vi hade typ 1000 DMs. Det var så här hur min telefon brinner. Ja, men bara nu när Tonekti spelar afrikanska mästerskapet. Det också. Boom, kommer Tunisien från ingenstans och börjar följa podden. Så det är väl skönt att du är trivsam med det. Ja, alltså här jämfört med Irak, det är en helt annan nivå. Alltså, du vet, deras fotboll där, det är liv och död. Det är liv. Ja. Det är liv. Alltså, Ahmed Yassin har berättat, ni är många där som verkligen, ni blir förebilder. Alltså. Ja, de kan varenda spelare. Alltså, jag kommer ihåg när jag skulle åka dit på landslag, jag hade med mig min mamma och min syster, tror jag. Och min mamma hon sa till mig, hon bara, jag hade coronamask. Hon bara, ta på dig masken. Jag bara, nej, omöjligt, folk kommer känna igen mig. Hon bara, jag lovar, ta på dig den. Jag bara, nej, jag kommer inte ta på mig den. Jag tar inte på mig den. Jag ska gå och hämta min väska. Vi hade precis flugit klart. Alltså, de stormade ihjäl mig. De kom till mig direkt. Jag kom nästan aldrig ut. Alltså, bild efter bild. De pratade med mig. Du vet, vissa, de kommer fram. Och de vill diskutera med mig kanske i flera timmar. Jag har inte tid, jag måste gå där. Så jag tänkte, okej, nu jag tar på mig masken istället. Och då de kände igen mig även med masken. Med masken? De kände igen fransarna? Eller? Ja, jag vet inte. Det här? Wow, vilket intresse. Ja, det är en annan nivå där. När märkte du av det? Alltså, var det redan i ung ålder? Hade de koll på det redan då? Alltså... Ja, alltså, du vet, än idag jag kollar så här, det finns 12-åringar som inte ens har börjat fotboll än. De spelar ungdomsfotboll. Jag ser de har lagt ut på honom. Han är i Irak, hämtar han nu. Ja, men vi har ju de här, så jag är från Algeriet, vi har också så här, man upptäcker en kille i Kiruna som har algerisk bakgrund. Man tar in han i landslaget, man bara... Jag ska inte nämna min polares namn, men han var inte bra på fotboll. Och det var Instagram-bilder överallt. Och det var så här, är det här vår nästa storstjärna? Nej, alltså, alla visade och bara skämtade. Vi har en sajt som heter Le Talent Algerien, alltså alla algeriska talanger. De hade en kille från AIKs J-lag, alltså inte U, breddlag. De bara, talent, supertalent från Algerien. Jag bara, bror, snälla. Men det är ändå starkt av dem alltså, att hitta. Ja, jag ska inte nämna namnet, men du var inte tillräckligt på landslaget. Nej, men det är... Jag har alltid funderat, hur ser... Nu är jag väldigt... Det är min hjärna som tänker nu. DM, alltså med irakiska förfrågningar. För vi vet hur vi är. Alltså så Algerier, boom, direkt.
Alltså, hur kan det låta? Är det så här, hej, kan du bara svara på mitt sms? Eller hej... Alltså, förstår du, hur låter det? Alltså ibland de spammar flaggan bara. Jag svär. Bara flaggan. Den ser man överallt. Ja, överallt jag ser det. Så det kommer flaggor bara? Ja, Allt möjligt. flaggor. Ja. Alltså vissa skriver skitlånga texter. Ja. Det är allt möjligt. Ja, du vet, folk skickar så här reels till mig och sånt. Ja, som att du ska svara, haha, kul. Ja, exakt. Ja. Det Men hur ser det ut, alltså, ni som har så här många följare? Är det bara liksom en efter en uppstaplat? Eller? ja, det tar till slut alltså. Jag snackade med Jonas Belhanda i Qatar. Han visade mig han måste gå in via 7 grejer på Instagram för att nå sitt riktiga konto. Förstår du? För att han hade så många. Det finns så här, om man har för många. Typ. Men du kanske är där snart. Alltså. Ja, jag säkert. Alltså, jag går aldrig in där, för det är bara jag råkar. Så, jag har haft några av mina vänner de säger till mig, är det några svenskar som skriver till dig? Jag ser inte, jag kan inte se, jag ser bara flaggor. Arabiska. Ja, men typ om vi skulle vilja komma i kontakt med dig och skriva en DM, vill du vara med i podden? Alltså, du hade aldrig märkt det? Ja, alltså, du svarar mig, brorsan. Ja, jag kollar, jag försöker, men det är för att jag försöker hitta folk som skriver till mig. Så här, samarbetsförfrågningar. Men vadå, de man följer kanske man når lättare, eller? Ja, om man följer man når lättare. Ja, då prioriteras de. Ja, men det är herrar, killar, tjejer, damer, allt. Alltså, allt möjligt. Speciellt, du vet, där de har helt sjuka profilbilder. Du vet inte alltså, vad det är för något. Bibusha 1, 2, 3. Och så är det en häst. Så är det en tjej i bakgrunden. Exakt. Ja, jag vet exakt. Alltså, Algeriet, det är helt annan nivå också. Alltså, de här länderna, det är fotbollsspelare. Ni är inte människor. Alltså, för dem, det är så stort. Och speciellt din spelstil. Att du är en dribbler. Nej, häftigt. Kul att höra de här grejerna. Ja, faktiskt. Det är inte något man sitter med vedskap på, alltså, kring. Men HTFF, vi var inne där snabbt. Malik, vi nämnde matchen med 3 mål. Alltså, kom du in i spelet direkt? Alltså, allt funkar direkt? Ja, alltså... jag kommer ihåg, jag tränade en träning. Och sen tränaren sa till mig, du ska sitta på bänken. Så jag gjorde debut mot Haninge. Borta. Jag fick hoppa in 30 minuter. Och då det var som att på de 30 minuterna jag fick mer boll än vad jag gjorde på 2 år i Varberg. Det var sådär, shit, jag får bollen hela tiden. Alltså, det var skönt att spela med dem. Och sen träningen därefter. Det är kul, du vet, vi spelar, vi kör så här passningsövningar. Jag har inte kört sånt där, passningsövningar och sånt. Vi kommer till HTFF, jag börjar köra såna här bra grejer, passningar som hjälper till fotboll. Så det var... Vad körde ni innan, om jag får fråga? Om inte passningsövningar fanns? Inkast. Vi var inne på det. Nej, men är det bara possession eller fys eller vad fan? Ja, alltså det var mycket fys. Vi kör... alltså när vi kör possession, vi kör över hela halvplan. Okej. Alltså det där, och du vet, vi var många spelare ju. Så det var bara att trycka in alla i en halvplan och spela så här 3 lag. Och det var inte possession, det var så där... En spelare... alla står varsitt hörn, sen en klump i mitten, sen det är bara skicka diagonalbollar. Den ska inte heta possession, den ska heta touch the ball if you can. Får du en bollberöring, du är glad. Det är skolgårdsfotboll alltså. Men vadå, de ville, det är en annan metod. Säga vad man vill. Men... det funkade. Ja, för de hade inte resurserna att spela fotboll. Nej, då måste man vinna på annat sätt. Alltså, det var mest gå in och vi ska bara kriga. Det som hände, det hände. Men man undrar bara, varför hämtar man honom då? Alltså förstår du, John? Varför hämtar du en kreativ spelare som är bra med boll? Då ska du väl hämta djur där uppe som krigar. Typ mig. Ja, du hade ju passat bättre i långa inkast. Ja, men du har ju fysiken för Varberg. Ja, tekniken är... Men hur snabbt tog det innan du kände att alltså, A-laget är inom räckhåll? Liksom, de här tror verkligen på mig. Hammarby alltså. Alltså när du kom till HTFF, hur lång tid tog det innan du kände att är jag här, det är chill, jag kommer ändå komma upp snart liksom. De tror på mig. Alltså de hade en plan till mig såklart. De sa till mig, jag kom sommaren, sen de sa spela det här halvåret. Och sen det var sådär, gör du det bra såklart du kommer få chansen. Och när de säger bra, alltså konkretiserar de? Säger de så här, vi behöver det här? Eller är det mer så här helhetsprestation? Nej, det är bara, gör det bra. Och det kände att jag gjorde.
såklart. Jag gjorde poäng, jag gjorde bra matcher. Ja, Så, man känner när man är bra. ja, liksom. ja, ja. Så jag kände direkt, okej, jag kommer få chansen i A-laget nu. Så jag fick åka med till... Hur lång tid tog det från att du kom tills du fick åka med? Från till HTFF till att du fick din första... Det var det här halvåret. Halvåret? Ja, jag gjorde det här halvåret mot FF. Och sen skickade de mig till Marbella. Så jag fick vara med där på träningsläger. Och sen fick jag spela därefter. Sen såklart då har gått mindre bra så där. Att man inte får spela då. Sen året jag kom upp till A-laget, jag kom tillbaka till HTFF också. Och gjorde några matcher där när jag inte fick spela. Så det är en bra grej, vet, om man inte får spela, man kan komma tillbaka alltid. Och det här tidigare i Marbella, det var när Boda hette Saidi, va? Ja. Jag minns det, det var Pinas och där de körde sköna grejer. Okej, så du kom dit. Snabb detaljfråga ytterligare en gång, men jag är nyfiken. Under HTFF-perioden när du kom dit, tränade du med A-laget också? Ja, Ibland, eller? Det kunde hända då kunde det hända. Men det var mest HTFF. HTFF, ja. En fråga kring HTFF. Det är så många spelare som är under alltså, samma period i sin karriär, har samma målsättningar. De vill spela fotboll. Man vill bli en framgångsrik fotbollsspelare som ökar i värde och så. Alltså, blir det någonsin lite krockar att folk har samma målsättningar och vill ha samma minuter? Förstår du vad jag menar? Eller blir det en bra grupp ändå? Nej, det blir en bra grupp ändå. Alltså, det är konkurrens såklart. Alltså, speciellt i Bayern, folk accepterar att det finns konkurrens. Även om, och jag också, jag har alltid varit så. Och jag känner att alla spelare runt mig är också så. Även om någon är bättre än mig, jag kommer inte sura eller bli arg eller någonting. Jag kommer respektera han, jag kommer hjälpa han även om han har min plats liksom. Om jag vill ta den platsen, jag vill göra den med helhjärtat. Det där är ändå häftigt att de har byggt upp i Bayern. Ja, det blir ju alltså en mental prövning och förberedelse för kanske när man ska ta steget ut i Europa. Det är där ofta svenskarna misslyckas. Men 20 karriärs, jag tänkte använda ett uttryck vi inte ska använda i podden, men karriärssugna då, spelare, du vet vad jag tänkte säga, som alla vill samma sak. Alltså det kan ju också bli lite irritation och jag ska tackla honom så han inte spelar nästa match. Och så. Sen kanske har man ett par afrikanska spelare som joinar. Och också, och de är bara här för att de är lyckas. bara här för att få familjen försörjd och lyckas med livet. Liksom. Ja. Så det är ju en konkurrensbransch. Men jag gillar att man förstår. Ja, men fotboll är ju en lagsport, men samtidigt är det en individuell sport också. Alla vill göra sin resa. Nej, men det är Men det är, så här, är man med på premisserna får man acceptera och sitta på bänken. Liksom. Var bättre så spelar du. Favorisering verkar inte finnas. Nej. Det finns inte. Det är det här jag känner med Bayern faktiskt. Jag tänkte på det här om dagen att de är bara ute efter den som är bäst. Ja. Jag gillar sånt. Det ska vara ärligt. Du vet, folk har krigat hela sitt liv. Sen det ska komma en tränare som ska favorisera. Alltså man fastnar inte på så här karaktärsdrag eller att han är kaxig. Fan, leverera så spelar Ja, exakt. Det ska vara så. Fint. Ja, debut och sånt i Hammarby. Vad minns du från den? I kuppen. Jag kommer ihåg jag hoppade in. Var det 15 minuter. Han assisterar Josef. Hans första mål. Och sen han göra mål också. Så det gick fett snabbt alltså. Då mötte ni inte Sundsvall, eller? Nej, Vänta, är det den då matchen? prasslar nätet lite mer. Är det den säsongen när du gjorde 4? Ja. Det är där vi är nu. Ja. Så det gick fett fort alltså. Jag tänkte jag kommer inte ens hoppa in, du vet. Så jag kom in, jag tror vi ledde med 1-0 bara. Och du vet, jag har aldrig spelat framför fans. Och du vet, vi ledde med 1-0, jag tänker, alltså om jag kommer in och det blir 1-1, jag tänker det är mitt fel. Jag tänkte mer som en wingback, jag ska gå och försvara istället. Men sen det gick fett fort. Jag gjorde assist, jag gjorde mål. Sen det blev bara helt svart. Wow. Hur många minuter var det, sa du? Jag tror jag hoppade in minut 70-75. Och det gick så här, eller? Ja, alltså det var... Jag rörde bollen några gånger och sen fick jag tror det var Tess som passade mig, så jag passade till Josef så han hade friläge.
Och sen i slutet av matchen, Edvin han ligger långboll. Och det, jag ska vara ärlig, jag är ingen spelare som löper i djupled så mycket. Men den här gången jag löpte bara för att löpa, så jag fick den perfekt. Och sen jag tänkte omöjligt jag passar här. Jag vet att Josef han var helt fri, men jag tänkte omöjligt. Han har redan gjort mål. Så jag passade han. Han får nöja sig. Ja. Omöjligt. Minns du, har du målet i näthinnan? Inte just det, men Sundsvall-matchen är svår att inte minnas. Nej, den minns jag som fan. Alltså. Jag tänkte, vad fan ska vi? Alltså. Ja. Jag är gnagare, jag tänkte ni ser äckligt bra Ja, ut. ja, Alltså. 8-0, eller vad fan blev det? Ja, det blev 8-0. Ja. Sen, Och Sundsvall var ju inte katastrof den säsongen. Alltså de gjorde det helt okej, minns jag. Ja. men Ja, det är en match. Men du sa att det blev svart efter målet. Vad innebär det? Jag visste inte vad jag var. Alltså. Det var mitt första mål. Och du vet, när bollen gick in i mål, alltså jag tror jag gjorde typ 7 målgester. Okej. Jag visste inte vad jag var. Så, Du härmar din FIFA-gubbe, du vet, man klickar på alla knapparna. jag tänkte, efter jag hade gjort mål, jag tänkte vad fan gör jag? Jag skämde ut mig själv. Jag ber dig visa de här målgesterna. Vad blev det? Vilka målgester gjorde du? Jag gjorde med öronen sådär. Jag hyschade typ, alltså jag vet inte vem jag hyschade. Det var alla sorts med. Jag slog på bröstet, jag gjorde allt möjligt. Jag älskar det. Men det var första målet. Hyschningen måste ha varit till han som skickade ner i förrådet där. Ja, jag sa det måste vara till honom. Jag har typ gjort 5 mål i mitt liv och då snackar vi breddlagsnivå. Men varje gång den sitter så känns det overkligt. Har Ja, också du den måste ha känslan? haft någon galen målgest, Malik. Det måste du ha haft. Jag? Ja, Nej, du måste ha jag flippat. tror jag gjorde Zlatans mot Grekland, den här. Jag skämde ut mig. Alltså. Men jag gjorde inga mål. Så. Nej, det var katastrof. Det var som Montade, bror. Det kullerbyttor och så. Jag fattar ingenting. Men det hände aldrig, så folk behövde inte uppleva det. Jag tog straffar dock. Bra statistik. Ja. Men då låg vi alltid under, så det var bara att hämta bollen. Tröstmål. Nej, men fan vad häftig känsla. Alltså. Men man känner ju ändå liksom, okej, nu är jag i det sammanhanget jag har drömt om. Den här Varbergstiden den är borta. Så vad innebär nuläget? Liksom? Känner du att nu börjar det? Liksom? Ja. Jag är på en bra plats. Ja, alltså det kände jag alltså, så fort jag kom dit. Det var alltså, de här spelarna, det var på en annan nivå. Och jag kommer ihåg, du vet, när jag Känner man inte att det är för lätt? Alltså så här, var det bara så här det krävdes? Ja, alltså få komma in i det. Ja. Ja, 100%. Det gick så snabbt? Ja. Alltså, det var för skönt. Du vet, när jag var i Varberg, jag hatade fotboll. Jag kom dit, jag blev stärrad. Ja, det är så här fotboll jag vill spela. Sen jag kommer ihåg direkt när jag kom till Hammarby, de spelade mot Varberg direkt. Så jag var faktiskt där och kollade. Så jag tror Hammarby, de vann kanske 4-5-0. Då förstod du att det här var nog den rätta fotbollen. Ja. Men jag tänkte också så här, okej, du gör 4 mål, frid och fröjd, allting är bra. Men det är fortfarande en business branch. Alltså så här, det snackades om Celta Vigo, höger, vänster. Jag vet inte om det var exakt den klubben. Men det var ju extrema rykten. Hur är det att sitta i det där flygplanet? Alltså, det var nytt för mig faktiskt. Jag sitter i omklädningsrummet, sen jag kollar där att det står mitt namn och sånt. Alltså, jag ska inte sitta och ljuga och säga att jag var iskall eller något. Jag börjar tänka, okej, jag ska gå och spela mot Real Madrid snart. Vet. Så man tänker? Ja. Vill du att det är där liksom? Ja. Och sen, det går för snabbt i fotboll också. Man vet aldrig vad som kommer hända. Du vet, ena stunden du sitter på bänken, du är ledsen, sen du gör mål, du tänker jag ska utomlands och spela Champions League. Sen man mognar upp från det också såklart. Men var helt ärlig, när du läser de här rubrikerna, vad tänkte du? Alltså, det är svårt att varva ner alltså, när man ska lägga sig på kvällen. Alltså. Jag hade varit sömnlös i en vecka. Jag kände mig för het alltså. Jag är med på TikTok, jag kan inte sova mannen. Det står Celta Vigo, Jag fick upp oss idag faktiskt på TikTok, Malik. Ja, du gjorde jag ska det? visa den. På din egna? Nej, det är någon som har gjort någon redigering på oss. Är det sant? Ja. Hoppas den är positiv. Ja, det var bra. Nej men, var det någon rådgivare i din närhet, familjemedlem som ändå liksom tog emot dig? Eller var det så här, fick du bearbeta hela den här... För det är positiva grejer. Ja, såklart. Men liksom, man behöver ändå landa det, smälta det. Ja, Det gick snabbt. Ja.
Fick du hjälp eller var det bara så här, man får lära sig att hantera det? Ja, jag fick lära mig själv faktiskt. Så nu typ om det kommer någonting, alltså jag bryr mig inte längre, du vet. Men då det var... För nu är du typ i samma veva här igen. Alltså så som det var förut. Ja. Det lugnade sig, du gjorde fantastiska prestationer. Nu är det varje gång jag lyfter min fotbollskanalen så står det något om dig. Liksom. Men nu hanterar du det. Ja. Nu man bryr sig inte längre. Man tänker bara på alltså, träningen och så, att man ska göra det bra. Det är nu jag tänker mer på vad ska jag göra för att få kroppen att må bra. Exakt. Vad Rätt ska jag fokus. göra på nästa träning. Vad kan jag förbättra tills vad jag gjorde för dåligt på förra träningen och såna grejer. Jobbar du med Oliver Berg som nämnde någon gång, hörde jag, att han tittar på sina egna träningar. Ja, jag brukar göra det. Du gör det faktiskt. också? Ja. Alltså, om jag gör det dåligt, då det blir sådär, jag får inte göra det dåligt igen. Jag måste gå in och kolla sådär, vad jag har gjort som är dåligt. Och vad gör man då? Man ber tränaren om att visa... Eller Nej, ni får träningar? Ja, vi ser varje träning. Okay. Alltså i princip, jag kollar nästan varje träning. All right. Ja. Efter varje träning, när jag åker hem, jag går in, jag kollar lite. Försöker spetsa till lite grejer som man kanske måste förbättra. Finner man detaljer så okej, det där ska jag fan tänka på. Ja, det är sjukt, vet, när man är inne och tränar, man tänker att man gör det bra, man är perfekt. Men sen när du kollar om, du ser mycket misstag. Ja. Och då är det ett fågelperspektiv uppifrån. Ja, man ser lite fler, man ser möjligheter. Ja, vi får försöka kolla om resurserna finns hos oss också. Mirza och Jan. Jag kör med GoPro. Vi sitter här och kollar på era träningar. Jag kör med GoPro. Jan, lägg inte bollen till inkas igen. Det blir många sekvenser alltså. Det blir Varberg-grejer då alltså. Nej, men nice. Den här 4-målsmatchen, det måste ju lite mer detaljer. Alltså, vad är det, 18-19 och gör 4 mål för Hammarby. Alltså, om det blev helt svart när du gjorde första målet, var 4 mål i en match, vad är man då? Ja, det var 3 faktiskt. 3 var det? 3 och en assist. Det var en assist också? Ja. Så jag tror vi ledde med 3-4-0 redan. Och då jag tänkte, det är min första start. Jag måste göra mål. Alltså. Det går inte att komma ut när vi leder med 4-0 och jag har inte gjort mål. Så jag gör ett alltså fult mål. Ett returmål. Men det mål är mål. Alltså, det är skitsamma. Sen det blir svart igen. Jag kommer ihåg, jag hyschar igen. Alltså, jag vet inte vem jag hyschar, men jag gör det bara. Alla jävla Sundsvallare som har tvivlat. Vad heter han, våran vän där? Jakob Finne? Ja. Tyst. Du är längre än mig. Han är klass alltså. Ja, så det... Jag blir hur glad som helst. Jag tog typ 4-0 målet, 5-0 målet. Och sen hinner jag göra ett till mål. Och sen... jag firar inte andra målet. Jag tänker, jag kan inte skämma ut mig. Det står typ 6-0. Jag kan inte gå till hemflaggan och börja hyscha. Nu det räcker, ja, så det kändes bra i halvlek. Och jag ska vara ärlig, i halvlek så kommer vi in... Vi spelare kommer in först och sen tränaren. Och jag brukar alltid gå in på min mobil faktiskt. Och kolla... min bror brukar alltid säga till mig vad jag ska göra, om jag ska förbättra någonting, om det är någonting jag gör dåligt. Och då jag försöker tänka på det. Mustafa? Ja, exakt. Och sen han sa till mig, försök göra ett till mål, var inte nöjd. Jag sa, okej, jag ska försöka. Vi kommer ut. Jag tror direkt jag lyckas göra mål. Och sen... jag bytte ut mig själv faktiskt. Ja, jag tänkte jag pallar inte mer. Jag får nöja mig här alltså. Okej. Du vill inte göra en Lewandowski där med 5 mål på 9 minuter? Du ville få... Okej. Du kände nu det räcker? Ja. Fint alltså. Hur är brorsan där när det kommer till krav? Vi har ju hört om såna anhöriga som aldrig är nöjda. Kritisk. Dennis Hymmet har liknande. Ja. Är de alltid kritiska? Man gör 3 mål, varför gjorde du inte 4? Ja, alltså det var så när jag var liten, men nu han fattar såklart att om jag gör det bra, han kommer säga det till mig. Att det var jag bra gör idag. Ja. Sen när ni mötte AIK, han sa att det var bra idag. Ja. Han sa att det var bra. Men han är riktigt kritisk av sig. Men det behövs alltså. Det behövs. Jan, ta de delarna du har kvar i ditt segment, för jag har några så här detaljfrågor. Ja, men
Vi var inne på att du uppskattar konkurrens och sånt. Hammarby har ju haft en del yttrar som har varit framgångsrika där och tagit sig vidare. Hur är det att vara en sån ung spelare och ha en plats i Hammarby och så ser man att det kommer in en Tonetki, det kommer in en Basumana. Alltså det kan gå snabbt i fotbollen. Hur känner du kring en sån situation att man kan aldrig vara säker på sin plats? Ja, alltså det är svårt. För det är bra spelare du nämner. Så du vet, på träningar man försöker alltid göra det bättre såklart än alla andra. Jag försöker alltid vara bäst på träningarna. Försöker alltid gå ut och göra 100% varje träning, varje match. Och mitt problem det har alltid varit att leverera på matcher. I träningar det har alltid funkat. Ja, den har jag hört många säga. Du är sjuk på träning. Ja, det har jag varit flera år i Bayern. Så du kommer yttrar som blir sålda hela tiden. Jag kan vara bättre än dem på träning, men de levererar på match. Och det jag har alltid tänkt. Jag kan också göra det här. Det är bara väntat på att få ut det på match. Exakt. Vad har varit skillnaden i år? För i år har du fått ut det på match också. 7+7 i år, va? Något sånt, eller? Ja. Jag har koll, bror. Ja. ChatGPT har gjort jobbet. Nej, jag ska. Jag har koll på det. Nej, men det ska vara ärlig, det är mycket tur också. Man måste få rätt läge. Man måste få chansen. Du vet, ibland... till exempel förra året, jag fick inte spela så mycket från början. Jag fick chansen mot Halmstad borta. Och då vi var inte bra. Och sen försvann helt från elvan. Så jag fick inte spela på... Jag tror jag fick inte hoppa in på typ 10 matcher. Jag minns det. Ja. Så när man får chansen, man måste ta den. Sen samma sak det här året. Det var... Jag startade min första start mot Mjällby borta. Och vi torskade den matchen. Och jag fick inte spela så mycket i början. Jag fick inte spela på 3-4 matcher. Jag tänkte det kommer bli samma år igen. Jag kommer inte få spela. Sen bollen studsar fram och tillbaks. Jag lyckas få in bollen i mål. Sen, marginaler. Ja, det flyter på. Det är mycket tur också. Fy fan vad man unnar en spelare som Montader lite flyt så han får visa allt. Alltså det är det här att du är ju en sån spelare som när den här fjärilen får flyga, du är hur bra som helst. Så att det är bara det här att också för dig att ha tålamodet de perioderna när det är tufft. För det kommer. Alltså du är sjuk. Bra. Alltså jag måste säga det ur eget perspektiv. Det är en av få spelare som jag verkligen så här, nu vill jag se matchen på grund av honom. Jag gillar inte Bayern. När AIK spelar och så. Jag tycker om klubben. Det är fantastiska människor. Men det är rivalitet. Ja, jag gillar att se dig. Jag är enig här. Ja. Det är frustrerande att det finns Basumana, Tonetki, Paulos. Ja, man vill ju ha dem hos sig. Men... Alltså det är bra lirare. Man blir så här... Fan. Så, min fråga nu är om det är okej. Kör hårt. Alltså, jag vet ju att du har knep när det kommer till en mot en. För du är sjuk en mot en. Det måste vi säga. Jag vill att du ger oss lite råd här till oss som tittar på det här. Ungdomar, folk som verkligen vill lära sig någonting om en mot en. Konkreta tips. Vad tittar du på hos din motståndare? Eller kör du instinkt? Kollar du på hans fot? Vad du vill nu. Ge oss någonting som vi inte har hört innan. Nej, jag kollar på hans fötter. Det är mer än vad man tror, en mot en. Folk tror att det är bara att gå ut och köra, göra en överstegs. Finns en, gå typ höger eller vänster. Det ser så lätt ut när man lyckas. Ja, men det funkar inte så. Nej. Alltså, det här jag har analyserat faktiskt. Med min bror. Så här, en mot en. Du måste... Ibland jag kan driva på ett annat sätt. Beroende på vart jag får bollen. Jag driver med insida, utsida. Beroende på hur försvararen står. Okay. Alltså det är mycket. Jag förstår. Man måste lära sig. Och du vet, jag försöker tänka att vissa spelare de har speed. Jag försöker, jag ska bara springa förbi han. Jag tänker, hur ska jag försöka lura honom på bästa sätt så att jag är helt borta från honom. Så det är svårt. Men, det är svårt att sätta ord på, men du vet exakt när du kommer här vilka delar. Så här, steg 1, jag tar bollen, jag gör en bedömning, avståndet, hans fot. Ja.
Men är det någonting som du alltid vet att när han är i det läget, då har jag skickat honom? Finns det någonting så här när han börjar luta sig bakåt eller fan vet jag? Ja, alltså det beror på från försvarare till försvarare. Alla försvarare är olika. Men det viktigaste är att jag ska komma med rull på bollen. Alltså jag måste komma med mycket fart. Ja, då det blir svårt för dem. Så det är det viktigaste. Så oavsett vem man möter kommer man med mycket fart. Och sen jag försöker lura bort dem. Min sista fråga John, innan du kommer in. Gillar du dem som när du känner så här, nu stormar han emot mig? Gnuggar du händer då? Eller vilka vill du skicka? Är det de som verkligen satsar och chansar? Jag gillar att möta sådana. Men du vet, jag har analyserat alltså, nästan allting som går att möta. Folk som avvaktar, folk som går på, alltså folk som stödbryter. Alltså det finns motmedel mot allt. Ja. Du måste alltså kunna veta allting. Ja, för jag kan tänka mig någon så här Elfsborg högerback som har gnuggat händer hela kvällen. Bara imorgon jag ska sätta han på plats och bara då. Den är skön alltså. För vissa de stödbryter. Och då jag vet att så fort jag får bollen han kommer gå på mig. Och då jag försöker bara ta bollen åt sidan och bara akta mig från honom. Vilka är jobbigast då? Det kanske du inte vill avslöja. Vad är det så här, fan han har någonting som jag inte gillar alltså. Han går inte på mig eller han stänger den ytan eller? Alltså nej, jag har faktiskt, men alltså grejen är det beror på själva spelaren. Om han kanske kan vara snabb och stark, då det blir jobbigt. Mötte du Joe Giao i Degerfors? Han var så jobbig va? Han är jobbig va? Det är det första jag tänker på när du sa sådär. Och Tieno kan ju vara jobbig att möta. Ja, han var också jobbig alltså. Det är såna här fysiska, snabba. Och sen, alltså, även om man skickar dem, de är tillbaks. Ja. Alltså, det är följsamma spelare. Du måste lura dem helt och hållet. Exakt. Häftigt. Fan, det är kul att höra sånt här. Faktiskt. Man får lite perspektiv från honom där på Tele2. Vad har du för målsättningar med den här säsongen och drömmar med fotbollen? Den här säsongen, jag vill bara göra det lika bra och bättre förra säsongen. Jag ska bara försöka spela. Jag vill spela mer den här säsongen såklart. Även om jag gjorde det bra så jag känner inte att jag fick spela så mycket. Jag var ändå en roterande spelare i början. Så jag vill vara en startspelare, spela varje match. Såklart man kan inte spela varje match, men jag vill vara en given spelare. Och sen kunna leverera med poäng och vinna matcher såklart. Och sen såklart man kommer till en gräns där man vill ta nästa steg och gå ut i Europa och spela i stora klubbar. Det är ambitionen. Jag har tänkt på, vi är ingen podd som kommer pressa dig på klubbar och sådär. Jo, fram med dem det. Nej, det är många tittar på det vet vi om. Liksom. Men jag tänker bara som spelare, nu man inledde en säsong, typ var det Nanasi som gick mitt på sommaren där. Och så blir det en dunderlång säsong. Alltså det kan ju också, du vet, du gör ju ditt proffs, du kommer ju, om allt vill sig väl, inshallah, hamna i Europa och så vidare. Men det är också första gången man ska bevisa sig på den stora scenen. Och så får man en 300-års säsong. Liksom. Förstår du? Skitlång säsong. Man får ingen försäsong. Tänker man så att det här är bättre eller det här är sämre att lämna på? Sommar versus vinter. Nej, jag har hört att sommaren är alltid bättre. Okej. Ja, för att... Då hoppar man in i deras preseason. Ja, exakt. För att det kan hända att om man blir såld i vintern, det kan bli att... alltså jag har hört lite om några spelare som kommer dit och sen de får inte spela matcher. De får löpa lite vid sidan om tills de får komma in i det. Jag tror det är bättre att bara göra en försäsong. Tränaren får se vad man går för och sen får man hoppa in i det direkt. Ja, smart. Ja. Nej, men man har ju hört de här som har... Alltså hur långt kan det bli? Typ 1,5 utan stopp. Alltså det blir så här, shit, hur orkar du? Alltså? Tills Hugo Larsson. Hoppa rakt in. Ja, vi ska inte uppehålla det jättelänge. Vi har en träning själva vi ska till nu. Mirza taggad på mittfältet där. John kommer komma igång. Inte idag för att du är borta, men du kommer.
En avgörande viktig fråga ändå från Monta de Maggers perspektiv. Du är bara 20 år, 05, men Ja, man glömmer det. om du ska ge ett råd, du har ändå varit med om mycket. Ett råd till en ung fotbollskille, fotbollstjej som på riktigt drömmer om att lyckas med sin fotboll. Vad skulle du säga är det viktigaste att tänka på? Det viktigaste är att tro på sig själv, faktiskt, skulle jag säga. Du vet, man kommer in i perioder där det kan gå dåligt, det kan gå bra. Och du vet, man måste alltid kriga oavsett. Det är det viktigaste. Det har fått mig att vara där jag är. Man ska aldrig ge upp. Och alltid tro på sig själv. Och man måste våga, såklart. Och vara sig själv. Och sen ge 100% varje träning, varje match. Alltså om man vill lyckas, man måste ge allting man har. Annars det kommer inte vara värt. Antingen man går helhjärtat eller man spelar inte. Ja. Och du lever som du lär, för det är precis det du har bevisat att du har gjort. 10 matcher utan liksom inhopp, du kliver in och dominerar allsvenskan. Yeah. Det visar psykisk styrka som jag tycker verkligen. verkligen imponerar. Så att de här råden, ta tillvara på dem, ni som lyssnar på det. Ja, och vi tackar dig för att du tog din tid och var med i Fotboll i fotboll. Och vi hoppas att du har en superresa nu till Marbella. Tack så mycket.